Håll i en arm, håll i en arm! Bra! Lägg handen på rutan och du måste
Nado Holiden Armen. Holiden Nado. Tar det lugnt. Ja, Holiden, tar det lugnt. Jag tycker du ska hålla i armen, Nado. Tar det lugnt, tar det lugnt. Vänd emot honom försiktigt, vänd emot honom. Mot honom, andra hållet. Andra hållet med höften. Så ja, där ja. Skydda hand. Lägg hand på ryggen igen. Lägg hand på ryggen, Nado. Så ja, bra. Skydda armen, så fort de har kommit runt halsen. Lägg han på rygg, Lado! Du måste lägga honom på rygg! Lägg han på rygg, Lado! In med den vänstra armen också, sträck dig på kontrast! Tryck på hans knä nu! Såja! Där! Bra! Skydda halsen! Lägg han på rygg, Lado! Nej, håll in armen nu! Fånga armen här uppe! Fånga armen där uppe! Fånga den! Dra ner den! Bra! Håll in den nu! Snyggt! Jättebra! Håll bara där, ner med hakan! Nej, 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 släpp inte armen! Ner med hakan! Andra handen! Ta den, ta den, ta den! Ta den, ta den! Ner med hakan, ta den! Vi har en vinnare på submission. Närmare bestämt till Rune Eriksson från Rygg. Från Freestyle Academy i Röd Ringhörna. Emil Tillin!